dig och lägga ut så vi gjort ut så att det är kul. Och filmar du med mobilen? Nej, en liten HD-kamera. Den är tillräckligt bra. Ja. Då hittar man det. Söker på, alltid kan du söka på matchen, men du söker på Jonas Svartson, det heter jag. Ja. Där ligger... Ja. Vad roligt. Thank you.